Välkommen in i måleri- och skulptursateljéer. Här får du som deltagare en egen arbetsplats som du har under hela läsåret. Här får du lära dig hantverket inom måleri, teckning och skulptur. Samtidigt arbetar du med att hitta ditt eget konstnärliga uttryck och lära känna din egen arbetsprocess. Du uppmuntras att finna ditt eget intresseområde och prova på material och tillvägagångssätt du aldrig varit inne på tidigare. Du kommer att få gott om tid att börja nosa på och utveckla ditt eget uttryck, att öva på tekniker och lära dig de grunder du behöver för fortsatt utveckling. En fin inspiration är att få följa de andra deltagarnas arbeten och tankar. Kanske det är just det som är den rikaste kunskapskällan under hela året. Som stöd för din utveckling har du både dina blivande klasskompisar och erfarna och inspirerande pedagoger. Läsåret börjar med teckning, som är en grund för att öva sitt seende och lära sig om form. Från modellteckning fortsätter vi sedan in i kurser i oljemåleri, akryl- och akvarellmåleri, skulptur, grafik och skrintryck. Kurserna är alltid från 1 till 4 veckor, beroende på teknik och material. Under kurserna blandas teknikövningar med egna friare uppgifter. Vi stödjer dig och ger tid med arbetsprover om du ska söka vidare till andra skolor. Vi tar in 18 elever. En klass brukar ofta bestå av både det som är lite mer erfarna inom området blandat med det som är mer nybörjare. Ålder spelar ingen roll på folkhögskola. I klassen blandas alla åldrar. Det ger en härlig och fin dynamik, så var inte rädd för att söka om du är nyfiken, vilken ålder eller vilken bakgrund du än har. Nu kommer vi in till våran skulpturateljé, där vi vanligtvis bygger skulpturer. Men just nu så är det en skrintrycksverkstad. Alla som är intresserade av att lära sig att måla, teckna och skulptera är välkomna att söka. Du som söker kan göra det av flera olika anledningar. Kanske vill du bara ha ett friår från ditt jobb och utveckla ett intresse. Eller så vill du kanske påbörja en karriär som konstnär och söka vidare till högskola. Det är som du vill. Men efter ett år på måleri och skulptur så har du hittat det som du är mest intresserad av och du har fått de grundläggande kunskaper och färdigheter som du behöver för att fortsätta utforska din egen konstnärliga väg. Så välkommen med din ansökan.